Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi öppna den här. Det här är nämligen L'Occitane's lite mindre kalender. Och jag öppnade igår, blir det väl antagligen för er, det är mitt i natten igen när jag spelar in den här. Det är typ sådär 10 timmar senare i det här sminket än i L'Occitane Premium. Men det är väl lite som det här då. Det är den lite billigare varianten helt enkelt. Och den här är ungefär halva priset utav den andra. Så det ska bli jättekul att se hur den här känns. Den luktar i alla fall superfint. Kartongen är inte riktigt lika lyxig men väldigt, väldigt söt på den här. Och det ska bli jätteroligt att öppna den här lilla kalendern med er. Om ni inte har kikat på den tidigare L'Occitane Premium kalendern så kika jättegärna på den. Prenumerera jättegärna så att du inte missar några adventskalenderöppningar på min kanal. Och använd jättegärna mina reklamlänkar om du ändå planerar att handla. Det hjälper mig jättemycket och hjälper till att finansiera i alla fall en del utav det här fiaskot som vi kallar adventskalendrar. Låt oss börja! Jag har ingen tid att spilla. Om ni ska få den här imorgon bitti, vilket jag hoppas att ni får. Och det märker ju ni inte för ni, det är ju magiskt vet du. Här är lucka nummer 3, den här är sjukt svår att se på. Här borta är lucka nummer 1. Från gårdagens video, eller tekniskt sett dagens video, L'Occitane, så har jag hunnit fixa mina naglar och kolla vad löjligt bra det matchar mina kläder. Men jag älskar i alla fall den här färgen, jag är så nöjd. Men det var inte det vi skulle prata om, vi kör lucka nummer 1. Ska se här, vet du vad, det här kommer vara en sån här jävel hörni. Jag stoppar in här, i lucka nummer 1 så är det L'Occitane's Ultra Rich Lip Balm. Jag ska försöka att inte spoila för mycket av vad som är den stora ifall man bara vill se den ena. Men jättetrevligt med ett lip balm. Ganska stor storlek till 4 ml för att vara ett läppbalsam. Men det är också inte en jättedyr kalender, så we will make it work. Det här är nice, inte det bästa på marknaden men definitivt ett bra läppbalsam. Torkar inte ut läpparna över tid, vilket jag tycker är mycket viktigt. Lucka nummer 2 har jag här borta. Då ska vi se. I lucka nummer 2 så är det någonting lite större och det är deras Ultra Rich Body Cream ifrån L'Occitane då. Och det här är från deras, så ska man säga, jag tror original, ja den var plomberad, då ska jag inte öppna den. Jättetrevligt med krämen i alla fall. L'Occitane gör jättetrevliga handkrämer, duschar, body lotions och allting. De har mycket shea i sina produkter, vilket min hud verkligen tycker om. Så det här är 25% shea butter, which I love. Gud, jag kan inte sluta röra håret bara för att det regnade precis när jag var ute. Så jag försökte bara fixa till det. Nummer 3 här borta. Och i nummer 23 så är det en av mina absoluta favoritprodukter ifrån L'Occitane. Liten spoiler nu, håll för öronen om du inte vill ha den stora. Den här är också med den stora och man får en full size. I love it. Älskar att ha de här små i min handväska dock. Absolutely fantastic. 3 var det, 4 har jag nere här i locket. Och i lucka nummer 4, allt har åkt runt lite här i. Det är deras Ultra Thirst Quenching Cream ifrån Aqua-serien och den är ganska liten, det är 5 ml. Men som sagt, i den här kalendern är det mer okej, tycker jag att det är lite mindre eftersom den inte är lika dyr. Säkert jättetrevlig, vi har inte testat den men jag vet inte om en Aqua Cream, jag antar att den här är lite mer gelbaserad, inte är lika, alltså att den räcker för min hud. Jag tror tyvärr inte det, jag tror att jag behöver någonting lite mer återfuktande. Men trevligt ändå att testa det minsta lagret dock. Nummer 5 är också här borta i locket. Åh ja, och en av mina favoritprodukter, jag brukar alltid, alltså jag pratar om det här så ofta. Den här luktar så fantastiskt gott, det är Cherry Blossom doften ifrån L'Occitane, supertrevlig. Den här kan jag dofta av för den här kommer jag definitivt behålla. Luktar så fantastiskt gott, jag älskar Cherry Blossom. Jag var faktiskt idag på stan efter att jag spelade in förra L'Occitane-videon och jobbat och så med min kompis Emma. Och då köpte jag en Cherry Blossom från något helt random märke i handtvål som jag älskar. 7 är där, 8 är där, 9 är där, 6 är här borta, jag vet inte vad ni ser, sorry. I den så är det, oh den här serien tycker inte jag så jättemycket om. Det här är Cooling Hand Cream Gel ifrån L'Occitane. Och det här är en ganska örtig eller väldigt blommig, eller ja men du vet bladig liksom, luktar väldigt mycket natur. Och den är mer gelbaserad. Jag föredrar, den här är ganska citrusig förresten. Det var inte den här jag tänkte på tror jag, men jag, nej jag tyckte inte om den här så mycket heller. Det var nog inte den här jag tänkte på, jag tar tillbaka det. Men det är i alla fall en gelhandkräm och då föredrar jag Body Shops alla dagar i veckan efter den här. För jag tycker inte den här gör så himla mycket. Men ja, det blir kul. 7 hittade jag ju, den är här nere i locket igen. Nu ska vi se här. Behöver ju inte bryta av en nagel direkt kanske, när jag precis har varit där fixat den.
Där har vi en hårprodukt och det här är deras, nu ska vi se, SOS Lumiere Shine Lustrous Hair Mask. Jag visste inte, precis som jag pratade om i den större kalendern, att L'Occitane direkt hade hudvård, eller hårvård, förlåt. Utan jag trodde kanske att de hade shampoo och balsam och så, men absolut inte masker. Så det här känns ju bra. Den här är för dull hair som behöver lite shine, vilket jag kanske egentligen inte riktigt behöver, men alla vill väl ha shine, eller? I think so. Jag undrar hur den här luktar. Nej, nej. Åh, nej, nej. Kan inte beskriva dofter, jag är ledsen, men no. Lucka nummer 8, så är det en tvål, och de här är jättenice. De här har jag också fått tidigare, och det här är deras Milk Extra Gentle Soap. Luktar superfräsch. Jag tror att det här är till, inte till ansiktet, utan till händer och så. Älskar såna här typer av dofter. Perfekt att tvätta penslarna och sånt med. Och givetvis tvätta händerna. Den här verkar vara ganska nice, för det är extra gentle och med chiasmör. Vilket är superhärligt nu när det är så himla torrt ut ändå liksom. Och man tvättar händerna så himla mycket på grund av corona och så. Bredvid den så ligger lucka nummer 8. Jag är ledsen att ni inte ser bättre, men jag har inte tid att bråka. Där är det en dusch av något slag, gissar jag. Och det här är också ifrån den. Det är deras Verbena Shower Gel. Och den här är ju då lite citrusig. Den som jag pratade om med handkräm. Men den luktade mycket, mycket godare som en dusch. Än som en handkräm. Så det var inte så dumt kanske. De här storlekarna sparar jag ju alltid i en liten... Jag har en bytta typ. Där jag använder när vi reser eller åker någonstans. Det är ju nice. 9 luckor avklarade hittills. Helt ok. Nothing super special. I lucka nummer 10. Så är det något som gick sönder. Sorry. For very dry skin. Det här är very dry intensive hand balm. Jag antar att det här är lite som deras handkräm, fast balm-varianten, som är lite fetare helt enkelt, lite tjockare. Kan tänka mig bra på nätterna och så. Jag pratade om det nu när jag gjorde mina naglar idag, att jag har så fruktansvärt torra händer. Alltså det flagnar hela mig. Så jag tog av mig min ring för första gången på flera månader. Och det är som ett stort flaggrej under, så jag behöver nog definitivt, jag tror jag har några såna här bomullshandskar från Body Shop. Så jag kanske tar på lite sån handbalm idag. Och sover mer, för mina händer behöver nog det. Faktiskt. Det var nummer 10. Lucka nummer 11 har vi här uppe. Det här är något som har glidit över kanten igen. Och det här är Dry Skin Foot Cream. Behöver jag också så här års. Hoppas den här luktar gott. För jag har lite svårt med mycket pepparmint och så. Ingen pepparmint tror jag. Kanske någonting utav någon eukalyptus eller så. Men absolut inte speciellt starkt. Den här kan nog funka. Jag kanske borde göra en liten mask till händerna och fötterna idag då. Perhaps. 11 var det, 12 har jag här nere i locket igen. Låt oss se, där är någon liten tub till. Och det här är deras handcare igen. I deras Amande, som jag tror är almond då. Fräsch handkräm. Men det är en handkräm liksom. Jag har testat de flesta av L'Occitanes handkrämer. Och jag föredrar fortfarande originalet. Och den cherry blossomen, för den luktar så himla gott. Men jag gillar storlekarna på de här små. Mycket lätt att ta med sig. 12 var det, 13 har jag här, låt oss se. Tänk vad Brina skulle bli, Brina i min nageltjej då, skulle bli chockad om jag slår av en nagel nu i första adventskalendern liksom. Shampooing conditioner. Är det ett conditioner eller ett, nu ska vi se. Det är alltså ett 5 essential oil conditioner. Den här luktade ju gott. Jag tror inte, jag fick lite hårgrejer i den förra, men jag tror inte det var i den här serien. Eller var det kanske det? Jag får jämföra notes senare. Vi fortsätter här på lucka nummer 14. Och i lucka nummer 14 så är det en liten tub. Och det är en Immortelle Press, alltså du vet, franska. Jag har inte, kan inte ett ord franska. Oui. Det här är en precious cream i alla fall. Ganska säkert att vi fick en större sån här i den större kalendern. Sorry. Det är svårt att inte spoila, jag vill ju såklart jämföra dem. 16 är där. 24, 20, 18. Det är inga här eller? Varför är det så stort här då? Well, I'll be honest, I don't really understand. Men hallå. 17, 13, 7. 20, 16. Jag vet inte ens vad jag letar efter. 15 eller?
Jag ser inte 15. 18, där uppe var 15. I lucka nummer 15 så är det. Lägg av. Schampoet och balsamet, det var inte de här jag fick då i förra. Så det här är schampo och balsam, jättebra när man åker iväg någonstans. Mm, balsamet luktade godare än schampot. Men det kanske passar någon annan. 16. Också shower oil, snilla. Ja, shower oil, också den här Amanda. Jag gillar shower oils. Jag tycker det är nice. Och som sagt, de här storlekarna är inte så himla dumma. Även om jag kanske, har vi fått något full size eller större storlek? Nej, det har vi inte. Det känns lite snålt hittills, måste jag säga. Tyvärr så förväntade jag mig det lite ifrån L'Occitane, för det har varit så tidigare år också. Men trevlig, de här shower oilen är jättetrevliga i alla fall. 17, den hittade jag ju förut. Där borta är den, i locket igen. Och där i är det kroppsmjölk, tror jag. Body milk också i den här Amande-serien. Vi fick en sån det förra också. Jättetrevligt. De har ju så himla stort sortiment. Jag förstår inte varför de måste ha exakt samma i den lilla och den stora. Det är väl inte så roligt. 18. Där har jag ytterligare en hårmask. Det här är då gel cream hair mask. Apply to scalp and length. Leave on for 5 minutes. Then rinse well. Samma sak där som den andra. 18, vad det? De här, när jag öppnar två stycken lika, fast i två olika prislappar, så rekommenderar jag alltid att se den större först, för att det är ofta väldigt liknande grejer. Of course inte exakt likadana, men de är oftast väldigt lika. Så jag jämför dem alltid, vare sig jag försöker att låta bli eller inte. 19 har jag här nere. Bring a little water now. Nu ska vi se. Jag har tittat alldeles mycket på TikTok, alla låtar bara sätt sig på hjärnan. Nu är det en rosé handkräm, rose, rosé, rosé. Oj, det var en väldigt rosig handkräm. I like these sizes. Det är stor chans att jag kommer spara de här, bara för att de här är supersmidiga att ta med sig i handväskan. Om de är nice, det vill säga. 20 har jag här borta. Där har vi en liten tvål, den här har jag fortfarande kvar från förra året. Det här är soap with verbena leaves. Också det här lite, jag vet inte vad verbena är för någonting, jag har verkligen ingen aning, men det är någon typ av citrus eller ört eller något. Det är väl kul. Som sagt, det är väl absolut inte tråkigt liksom. Det måste jag ändå säga. 21 har vi här uppe. Åh. Snälla, rara, söta. Där har vi Cream Comfort Light. Så det här är en comforting cream, alltså en dagkräm i ett litet lättare format. Återigen, vad ska jag säga? Det är en kräm. Storlekarna är ganska små. Jag bildar mig sällan en full åsikt på en sån liten sample, även om jag använder upp det. För att, nej men det är svårt. Det är jättesvårt. Jag behöver mer tid. I need more time. Här har vi lucka nummer 22. Och där i är det. Micellaring shampoo. Den här fick vi också i förra. Det var den här jag undrade om jag hade fått samma, men det är inte det. Och jag förstår inte riktigt, det står att det är i alla fall ett sulfatfritt schampo som man bara använder i håret. Jag måste läsa på lite mer, definitivt sugen på att testa, men jag vet inte riktigt om jag ska vara ärlig. Det var 22, 23 här och 24 är över typ. Vi ska se, vi börjar närma oss hörni. En till kräm och det här är deras Honey Harvest Hand Cream. Mycket handkräm hörni, 7 stycken tror jag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 luckor är handkrämer. Så om ni inte gillar handkrämer så är det här inte kalendern för dig. Lucka nummer 28 så är det ett bebisserum i deras Immortelle Reset. Det är alltså ett anti-aging overnight oil-in serum. Den här fick vi i båda kalendrarna. Super söt sån här. Men ja, jag vet inte. Om det var det mest intressanta liksom. Det var hela kalendern. Som ni hör är jag inte överväldigad utav positiva känslor, det är jag inte. Jag förstår att det här inte är en speciellt dyr kalender, kostar strax över 500 spänn. Men det finns väldigt många kalendrar som kostar strax över 500 spänn där vi i alla fall får en eller två fullsizer. Här har vi ingenting i fullsizer, allting kommer i de här reseförpackningarna. Nu i bild så får ni ju se
en sammanfattning på allting som är i. Men det är reseförpackningar, väldigt små, som jag har svårt att bilda en åsikt om. Och det tror jag att ni håller med mig om. Men tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera, för ni kommer missa jättemycket roliga adventskalendrar om ni inte gör det. Ha en jättefin dag, och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!